Hejsan, Johan Oskarsson heter jag och representerar Skagen Fonder. Tanken med den här presentationen det är att jag ska gå igenom för er hur man kan bli en bättre sparare på den globala fondmarknaden. Om man ska spara smart, då handlar det inte bara om att välja bra fonder med en bra investeringsfilosofi, utan det handlar också väldigt mycket om hur man sparar i de här fonderna. Och mot bakgrund av det så tänker jag fokusera ganska stora delar av den här presentationen just kring sparande generellt. Jag tänker prata om hur man kan bygga en modellportfölj med Skagens fonder och också timing som faktiskt är en ganska viktig aspekt. Det vill säga när man köper och säljer och hur det sen påverkar avkastningen. Men innan jag kom in på de delarna så tänkte jag passa på att också prata lite grann om Skagen som bolag och våran investeringsfilosofi så att ni ska få en känsla för hur vi tänker när vi investerar och förhoppningsvis så är det också någonting som rimmar med ert sätt att se på sunda investeringar. Innan vi går vidare så vill jag också passa på att nämna att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Är det så att man vill ha mer information om våra fonder så finns det möjlighet att ladda ner både faktablad och informationsbroschyrer kring våra specifika fonder från vår hemsida. Det går också bra att kontakta oss direkt på Skagen Fonder om man vill veta mer. Okej, det var det vi hade då om, som inledning här. Vilka är då Skagen Fonder? Ja, för det första så kan man säga att vi är inte ett danskt fondbolag som kanske många tror. Faktum är att många kanske just tänker på Danmark när man hör ordet Skagen. Det är inte speciellt konstigt att man associerar dit. Men faktum är då att vi är ett norskt fondbolag och anledningen till att vi heter Skagen Fonder, det är nog så enkelt som huvudkontoret som ni ser uppe till höger här på sliden. Det ligger på Skagenvägen 3 och det är alltså anledningen till att vi heter Skagen Fonder. I övrigt så är Skagen ett entreprenörsägt bolag. Och ska man peka på några viktiga punkter om oss så har jag listat kort då till vänster saker som jag tycker i alla fall är viktiga med Skagen. Och för det första så handlar det om ett fåtal fonder. Kvalitet före kvantitet som vi väljer att säga då. Det handlar om fokusering, det vill säga att vi sysslar med fondförvaltning. Det är det vi vet att vi är duktiga på, det är det vi ska göra. Lån, kreditkort, andra saker som finns i den finansiella branschen, det överlåter vi till andra som vi tror klarar av det betydligt bättre än oss. Sen då tredje punkten, öppenhet och insyn, den tycker vi också är väldigt viktig. Och det är egentligen en av grundpelarna som det här bolaget bildades på faktiskt. Det handlar ju egentligen om att vara fullständigt transparent mot sina kunder och visa exakt vad man gör. Och vår förhoppning är naturligtvis att det ska inge ett stort förtroende bland er som kunder när man kan följa med i alla processer och allt som vi gör, om man så önskar. Sen då, fjärde punkten, gemensamma intressen. Det säger väl egentligen alla att de har, men jag tycker ändå att vi på Skagen kan också peka på att vi har en kultur som bland annat säger att vi som anställda, våra förvaltare och våra ägare förväntas ändå investera våra egna pengar i Skagens fonder. Och det kan ju ändå kännas någorlunda tryggt att veta att vi är med på exakt samma resa som du som kund. Både när fonderna går bra och det pekar uppåt och när fonderna går dåligt och det pekar neråt. För att ta ett konkret exempel så kan vi säga det att våran grundare Kristoffer Stensrud och tillika också huvudförvaltare för våran tillväxtmarknadsfond Skagen Contiki. Han har en stor del av sitt finansiella sparande i Skagens fonder och i sin tur då en stor del av det i Skagen Contiki som han själv förvaltar. Det här är ju naturligtvis ingen garanti för att Kristoffer ska leverera bra avkastning i Skagen Contiki, men det är ett bra incitament för att han ska kunna göra det. Det är heller ingen anledning att säkert kunna säga att man inte tar onödiga risker, men samma sak där. Det är ett bra incitament för att inte ta onödiga risker när man gör det med sina egna pengar. Slutligen då, avgift efter prestation. Det är ju så att vi har ju olika avgiftsmodeller i alla våra fonder, så att gå igenom dem, det skulle ta egentligen resten av den här presentationen. Så det jag istället säger är att övergripande så fungerar det så i våra fonder att gör förvaltarna ett bra jobb, då tar vi generellt sett mer betalt. Gör förvaltarna ett dåligt jobb, då tar vi generellt sett mindre betalt. Okej, det var Skagen Fonder. Om vi sen hoppar över till förvaltningen då, hur jobbar vi där? Ja, är det någonting man ska komma ihåg tycker jag när man hör ordet Skagen så är det global förvaltning. Vi har som ni ser på sliden här hela världen som investeringsunivers. Och
nu när vi har hela världen, då tänker många så här, ja men då jobbar ni med olika länder fram och tillbaka. Men det är viktigt att poängtera att, som rubriken säger här, värdeskapandet är nyckeln och värdeskapandet sker i bolag. Så vi väljer bolag och inte geografiska regioner runt om i världen. Hur gör vi då när vi väljer bolag? Ja, det gör vi enligt en investeringsfilosofi som bygger på 3 U:n. Undervärderade, underanalyserade och impopulära bolag. För den som var lite snabbtänkt nu så hörde ni att det blir inte 3 U:n utan det blir 2 U:n och 1 I. Och det har att göra med att den här investeringsfilosofin, den är ju på norska från första början och där heter impopulär upopulär. Men man kan väl säga det att oavsett vilket språk man talar så betyder det exakt samma sak. Det handlar om att gå mot strömmen, att våga gå sin egen väg, att kanske gå in i branscher, regioner, företag som är impopulära för tillfället men som man ser en stor potential, ett stort värdeskapande i som man tror kommer att lyftas upp då på sikt. Så att en annan viktig detalj förutom själva den här värdefilosofin, det är att man också har möjlighet att vara långsiktig när man gör de här investeringarna. Och det kan jag säga att det har Skagens förvaltare givet den process som vi arbetar enligt. Hur har det då gått för värdefilosofi som Skagen sysslar med? Om man tittar på Skagen gör det, Warren Buffett och andra kända investerare har varit väldigt framgångsrika med det här över tid. Jag kan väl säga att det har visat sig vara en väldigt framgångsrik strategi för att skapa god avkastning. Men vi ska heller inte sticka under stol med att säga det att tittar vi på de senaste åren, alltså egentligen efter finanskrisen, så har det varit lite upp- och nervända världen. Det har varit låga räntor, det har varit låg inflation, det har varit mycket politisk inblandning från centralbanker. Och det har gjort att det har blivit lite upp- och nervända världen. Och det här har också då varit en period då faktiskt tillväxtbolag har varit betydligt mer framgångsrika än de klassiska värdebolagen. Och det kan man se i bilden här som jag visar där du har klassiska tillväxtbolag i orange, i blått, MSCI's index och klassiska värdebolag då i orange. Så, och som ni ser då, det är en stor avkastningsskillnad mellan de här två. Och så har det sett ut den senaste tiden och det har sett ut så under andra perioder historiskt. Men det viktiga att poängtera är att över tid så har värdeförvaltning definitivt överpresterat tillväxt. Och för att bara styrka det lite grann så tog jag med en studie från Brands Institute som har tittat på det här från 1980 fram till 2014 på den globala marknaden. Och det man ser i de här staplarna, det är överprestationen givet längst till vänster då, olika kända nyckeltal som man kan använda för att peka ut klassiska värdebolag. Då ska de här nyckeltalen vara låga. Och är de höga, då är det raka motsatsen då till tillväxtbolag. Och givet det här då, oavsett vilket nyckeltal man tittar på, så har man som ni ser fått en överprestation för värdebolag kontra tillväxtbolag. Även om man tittar på olika regioner, USA, utanför USA eller emerging markets, samma sak där. Och även stora och små bolag. Så att det gäller över hela linjen. Och det kanske mest intressanta på den här bilden, det är det ni ser, den stora stapeln som ni ser, tillväxtmarknaden som faktiskt stigit med egentligen 3 gånger, där man har haft en 3 gånger så hög överavkastning som på den amerikanska marknaden. Och Skagens fonder, de flesta av dem är ju mer eller mindre involverade på tillväxtmarknaden, så förutsättningarna där har ju i alla fall, sett ur ett historiskt perspektiv, bör vara goda för värdeförvaltning. Okej, givet den här grafen då, ska vi ge oss på att göra någon typ av prognos för framtiden? Det brukar man ju vilja höra på den här typen av presentationer. Jag kan väl säga att jag, som bilden här säger då, man ska ju helst inte göra för mycket prognoser för det blir ofta fel. Men en ganska enkel prognos som vi kan göra, det är ju att givet hur det har sett ut historiskt, där värdebolag faktiskt varit en framgångsrik strategi, så känner vi oss faktiskt ganska så övertygade på att det har varit en lite tyngre period nu, men utdelningen kommer definitivt för den långsiktiga värdeförvaltaren. Och Skagen kommer därmed att hålla fast vid vår investeringsfilosofi och jag tror att andra klassiska värdeförvaltare som Warren Buffett till exempel kommer att göra detsamma. Så vi ser goda tider framöver för det vi sysslar med i alla fall. Så, det var det jag hade tänkt berätta om Skagen, om våran investeringsfilosofi och om värdeförvaltning överlag. Och förhoppningsvis så har ni fått förtroende för Skagen och kan tänka att
investera hos oss så att vi kan lägga den biten åt sidan, om man säger så, och istället fokusera på det här jag pratade om med övergripande sparande överlag. För om det nu är så att man har bestämt sig för att jag kan tänka mig att köpa Skagens fonder, då kommer man ju direkt till frågan, okej, men vilken fond ska jag köpa och när ska jag köpa den här fonden? Det är en ganska vanlig fråga som vi får från våra kunder, och jag kan verkligen förstå att man ställer den här frågan med tanke på att börserna svänger väldigt mycket från år till år, och även enskilda marknader ute i världen svänger väldigt mycket från år till år. Och för att ge ett exempel på det här med att marknader svänger så tog jag med den här bilden som då visar tillväxtmarknaders avkastning från 2005 fram till 2014, och där man ser de bästa länderna högst upp i bilden och de sämsta länderna längst ner i bilden. Och för att göra det ännu tydligare så har jag pekat ut ett enskilt land här då, som är Turkiet. Och där man kan se då att 2005 så var det en av de tre bästa marknaderna. För att sen 2006 blir den sämsta marknaden. För att sen 2007 återigen blir den bästa. Och så håller på så där fram och tillbaka. Och om det inte är så att man anser sig ha kunskapen då att tajmar det här och göra sig väldigt mycket pengar på det, så tror jag snarare att man blir frustrerad när man ser det här. När man är en investerare som ska ut i världen och välja fonder runt om på den globala marknaden. Finns det något sätt att mildra den här effekten av att marknaden rör sig så olika? Ja, jag skulle säga att Skagens syn på investeringar faktiskt är ett sätt att mildra det här. Vi har ju överlag breda fonder, breda globala fonder. Och tar man Skagen Kontiki som exempel, som är våran breda tillväxtmarknadsfond, så är ju, den jobbar ju med hela det här investeringsuniverset. Den investerar ju brett över tillväxtmarknader och faktiskt också en del på utvecklade ekonomier. Så givet det så kan man säga att över tid så kommer man att ha investeringar på många av de här, eller i många av de här länderna. Och man kommer att ha mer på de länderna där vi hittar många köpvärda bolag, och man kommer att ha mindre där vi hittar mindre köpvärda bolag. Men vi kommer ju att sprida våra investeringar, och det gör ju naturligtvis att det bör bli en lite lugnare utveckling än det vi ser här för enskilda regioner. Så det är ett sätt. Sen har vi Skagen Global, det är egentligen samma sak där, ännu bredare i hela världen. Där har vi Nordamerika, investeringar i utvecklade marknader som Nordamerika, vi har Europa och vi har tillväxtmarknaden, så man får en bred portfölj överlag. Men man kan säga att även om Skagens fonder är väldigt breda, så vill jag poängtera att man ska ju absolut inte bara äga en fond för det. För man återkommer än en gång till att börserna i sig svänger ju väldigt mycket från år till år. Så ska man spara, så ska man naturligtvis ha en bred investeringsportfölj för att kunna klara de här svängningarna. Och på den här bilden har vi tagit fram några exempel på det. Och som ni ser då, man kan ju mixa Skagens fonder på aktiedelen. Man kan ha, i och med att fonderna för det första har olika inriktning, men också för att förvaltarna kan ju göra olika bra ifrån sig. Sen ska man ju också addera andra tillgångsslag, som till exempel Skagens olika räntefonder och våran fastighetsfond, för att få ytterligare bredd och stabilitet i sin portfölj. Och som sagt då, det här har vi listat tre stycken exempel på hur man skulle kunna investera i våra portföljer. Jag tänker inte gå in om man vill köpa Skagens fonder. Jag tänker inte gå in jättedjupt exakt på hur de här är uppbyggda, utan jag säger istället, kom till våran monter på Avanza Forum så kan vi berätta mer. Är det så att du tittar på det här i efterhand, så kan du alltid kontakta oss, så kan vi berätta mer om hur man bygger upp en bra Skagen-portfölj. Okej, då har vi egentligen svarat på frågan, vilken fond ska man köpa? Man ska inte köpa bara en fond, man ska bygga en portfölj, en långsiktig portfölj. Men vi har ju fortfarande inte svarat på frågan, när ska man köpa? Ställer man den här frågan och försöker ge ett teoretiskt svar, så kan man säga att det är egentligen ganska enkelt. Köp billigt och sälj dyrt, då blir du en vinnare. Och frågar man framgångsrika investerare, som till exempel Warren Buffett då, som anses vara en av världens mest framgångsrika investerare, så säger ju han att ju billigare aktier är, desto mer köper jag. Det är så man ska göra. Och jag menar, går vi till oss själva, så vet vi innerst inne att det är klart att man ska göra så här. Man ska köpa billigt och sälja dyrt. Hur agerar vi då i verkligheten, givet att vi vet det här? Ja, det visar sig vara betydligt lättare sagt än gjort att göra på det här sättet. Och för att illustrera det, så har jag tagit med en bild från en undersökning som Morningstar har gjort. Där man har tittat på den amerikanska fondmarknaden
och hur köp- och säljbeteende påverkar avkastningen i fonder. Och det ni ser på den här bilden då, det är utvecklingen för fonden i blått och flöden in i fonden med gröna staplar uppåt och flöden ut ur fonden med gröna staplar nedåt. Det vill säga när kunder köper, ja då blir det staplar uppåt, när kunder säljer så blir det staplar nedåt. Och hur var det nu igen? Vi skulle köpa när det var billigt och vi skulle sälja när det var dyrt. Ja, i verkligheten så visar det sig att vi gör ju precis tvärtom mot för vad vi vet att vi ska göra. I det här fallet då, vi köper precis innan toppen, nästan alla köp, och precis på toppen. Och vi börjar egentligen inte sälja förrän när det som är allra billigast i den här fonden. Vad får då det här för konsekvenser? Ja, tittar man på den här fonden då så har den gett en avkastning på 15%. Det är det man redovisar där. Men investeraravkastningen ligger på negativt territorium under samma period. Just på grund av hur man har agerat. Det är alltså ingenting med avgifter eller sådana saker att göra. Utan det här har man bara tittat på investerarbeteendet. Och det här är ju i sig inte bara ett problem för kunden som får en negativ avkastning. Det är ett problem för fondbolaget också. Som glatt kan stå och säga, titta vi har gett 15% i positiv avkastning. Men alla kunder upplever en negativ avkastning. Då har man ju ett stort kommunikationsproblem som man måste komma förbi. Så därför tycker vi naturligtvis att det här är viktigt att lyfta och viktigt att ni som kunder agerar på rätt sätt. Finns det något sätt att komma undan eller i alla fall mildra den här psykologiska aspekten som jag tror spelar in ganska mycket i det här fallet? Ja, för att illustrera det så har jag tagit med ett exempel från en av våra egna fonder, Skagen Global. Vi leker med tanken att 2007 då valde du att investera 100 000 kronor i Skagen Global. Hade du haft kvar de här andelarna fram till idag så hade du trots att du hade åkt ner i hela finanskrisen som ni ser på bilden här och upp igen och sen den här turbulensen som vi har sett på senare tid haft 160 000 kronor idag. Då får man vara ganska nöjd med. Alltså från 100 000 till 160 000 kronor är en jättebra avkastning. Men det finns ett stort problem med det här och det är ju just finanskrisen. Du började spara precis innan finanskrisen. Hade du varit kvar i Skagen Global vid det här tillfället? Ja, risken är ju stor att du hade satt in 100 000 kronor, du hade sett hur det växte lite grann och sen har du egentligen bara några månader senare fått se hur allting började rasa. Och när du sen slog upp tidningen där någonstans på botten av finanskrisen, då var det svarta rubriker, det stod att världen i princip skulle gå under. Ja, risken är ju stor att du vid det tillfället, nej nu tar jag hem de här pengarna, räddas det som räddas kan. Och så sen så istället för 160 000 kronor eller 100 000 kronor så har du faktiskt bara 60 000 kronor kvar. Vad hade istället hänt om du hade valt att månadsspara samma belopp? Alltså du hade månadssparat 900 kronor per månad och därmed då kommit upp i ungefär 100 000 kronor i sparat belopp. Ja, då hade du idag haft ungefär 140 000 kronor, men vilket då är mindre ska väl sägas än 160 000 kronor. Det är jag väl medveten om. Men det är en väldigt stor skillnad i det här fallet. Det är att där har vi samma finanskris som vi såg på bilden innan där. Och sannolikheten att du känner dig tvingad att sälja av vid det här tillfället kontra vid det där tillfället är naturligtvis betydligt, eller bör vara betydligt mindre. Så man kan väl säga det att det man gör när man månadssparar det är att man köper fler andelar när det är billigt och man köper färre andelar när det är dyrt och allting sker automatiskt. Så ska man gå tillbaka till den här bilden som jag visade med Warren Buffett som säger jag köper fler aktier, jag köper mer när det är billigt och mindre när det är dyrt. Så är ju här egentligen den allra bästa metoden för att just komma åt det Warren Buffett fiskar efter i det här fallet. Okej, avslutningsvis då. Några visdomsord från kända investerare. Peter Lynch han säger, jag uppnådde fantastiska resultat. Det enda tråkiga är att kunderna fick inte mycket ut av det. Warren Buffett, aktiemarknaden är en mekanism för att överföra pengar från de otåliga till de tåliga. Och efter att ni har lyssnat på det här så hoppas jag att ni numera tillhör den tålmodiga kategorin. För vi på Skagen tror i alla fall att om det är så att du har en bred investeringsportfölj, du är långsiktig och du sparar regelbundet, då tror vi att du har mycket större chanser att uppnå dina framtida sparmål än om man agerar helt planlöst. Avslutningsvis så vill jag dock också säga det att
det bästa vore ju naturligtvis om vi slapp allt det här tråkiga med månadssparanden och bygga portfölj. Tänk om det fanns en fond som kunde ge dig någonstans 15% i avkastning per år. Den gick aldrig, aldrig ett negativt år, svängde ingenting, det var bara uppåt, uppåt, uppåt hela tiden. Ja, det vore ju naturligtvis det allra bästa. Och faktum är, jag tog faktiskt med en bild på en sån här fond för att visa på att det har funnits en sån. Men då ska man komma ihåg då att precis som i den verkliga världen, när någonting är lite för bra för att vara sant, så gäller samma sak i den finansiella världen. Man bör fundera en gång till när man ser någonting sånt här. En fond som i det här fallet stigit från, som ni ser, 100 upp till 600 under den tidsperioden man har valt här. Är det möjligen någon, jag ger några sekunder till att ni får fundera på om ni känner igen vilken fond det här möjligen kan vara. Det är alltså storsvindlaren Bernard Madoffs hedgefond som i slutändan visar sig vara ett luftslott, ett pyramidspel många kunder förlorade i princip alla sina pengar. Så tyvärr så måste jag säga avslutningsvis då att vi tror att än en gång långsiktig investeringar, bred investeringsportfölj och regelbundet sparande, det är det bästa sättet för att på ett sunt sätt nå dina sparmål. Det var allt det som jag hade att säga från oss på Skagen. Tackar så hemskt mycket för att ni lyssnade.